Hei alle venner, i dag jeg skal gjøre litt av enkel mat. Den er våran salat. Den er jeg skal gjøre somtam maraka, somtam papaya. Vi använder lite färska papaya, den gröna. Jag köper ibland från mataffär, det finns både Ottosson, Willys och ibland det kommer från Spanien eller jag är osäker. Det finns ibland, det, man måste känna lite hårdare. Annars du kan köpa från Thai-butiken. Också morötter och tomater och lite lime eller citron eller paprika om du gillar. Den recept jag ska inte tinsa till chili. Vissa personer gillar inte chili. Då jag gör så här. Jag använder pressa lite vinägret. Du kan använda hur mycket du vill. Vissa personer gillar inte så mycket vinägret. Smakar inte. De gillar inte smaka av vinägret. Vi tar jätteliten. Och sen salt. Lite salt. Om du gillar smaka av fisk, du kan använda, men vissa personer gillar inte allt av den. Då behöver inte använda. Och så man kan använda lite av soja. Lite soja, det smakar väldigt gott. Mm. Där, soja, lite salt och vitlök. Och lite vänta. Jag använder lite citron först. Mm. Citron. Den ska smaka lite salt, lite söt och lite sur. Jag gör till ett portion. Den lagom till ett portion. Då använder jag så här. Lövla lite. Ja. Och sen glöm inte att använda silaf. Vissa personer gillar socker eller silaf. Man kan använda. Den tinsar lite salt, lite sött. Det beror på vem som gillar smaken. Det är inte fint att laga mat som tillsatt mycket sånt. Och vatten som är lite ljumma vatten. Som jag har redan kokat förut. Ljumma vatten från du redan kokat. Jag ska ha lite mer saft. Mm. Kanske jag tar två sked mat. Lite enkelt och lätt om man vet hur man ska laga maten. Och sen använda lite av tomater. Tomater. Lite paprika som ni tycker om. Min mat är alltid jag lagar lite mer olika färger för att maten ska utseende se gott och man vill smaka och sånt. Och smaken är också viktig. Så. Mm. Det ser fantastiskt ut. Så. Lite sur, lite salt, lite sur. Mm, fantastiskt. Smakar väldigt gott. Mm. Gott, gott, gott. Mm. Och sen, det är lagom färdig. Sen tinsatt den morot och papaya sitt. Jag tog det lagom till en portion som de vill smaka. Prova. Jag tog det jätteenkelt och jätte
bra att man får lite matrecept nytt varje gång. Och man kan hacka till och med lite bönor. Så, lite bönor i, ser ni? Det ser väldigt gott, ser ni? Ja. Maten utseende ser bra, smaken också ser bra ut, smakar gott, fantastiskt. Då, jag ska lämna till burken, den jag ska lämna till min svärmor. Matlåda. Och sen den matlicep, vi använder lite jordnöt, eller cashewnötter också bra, ska äta med. Jättebra. Det är färdigt. Det är sallad som tam thai. Den är som tam utan chili. Den är gott. Ni får prova på helgen. Smakar något gott. Mysigt framför TV. Och bra sällskap. Tack så mycket. Hej då.